1, 2. Kör! Starten har gått i kvällens åttonde lopp. Till ledning går 2 Blichur, närmast följd av 3 Rolexson. Vi har sen följer ryck på den 3-4 Håksätter Svarten. Sen har vi med på innerspår 5 Höstböfe, galopp för 11 Munter. Längre ner sen i andra spår följer 7 Lomelykt, har det sin rygg 6 Tandetuff. Invändigt följer ett Andreas Logum, sen har vi 13 Boklig Pil, via tredje spår avancerar 10 Kvarting vinner täten. 2 Blichur leder med 4 Håksätter Svarten i rygg. Invändigt som tredje följer 5 Höstböfe. 500 meter passeras på 28,7. Invändigt som fjärde tar vi 3 Rolexson. Först i andra spår 7 Lomelykt. I kön har ett Andreas Logum galopperat ut på slutvarvet. 2 Blichur närmast följda, 4 Håksätter Svarten. 5 Höstböfe följer på innerspår som tredje häst. Först i andra spår, där ser vi 7 Lomelykt. Vi har en avancerande via tredje spår 10 Kvarting. Invändigt som fjärde följer 3 Rolexson, har det sin rygg 13 Boklig Pil, vid med sen i andra spår 6 Tandetuff, har det sin rygg 14 Ovid och sen följer invändigt 9 Engiana. De är ute nu på den sista bort i långsidan med 2 Blichur i täten, längden före 4 Håksätter Svarten. 1000 meter passeras på 26,0 med 2 Blichur följd i rygg av 4 Håksätter Svarten. Vi har invändigt som tredje 5 Höstböf. Vi har först i andra spår 7 Lomelykt. Följd i sin rygg av... Diskvalificerad nummer 11 Munter med Jan Norberg. In i slutsvängen 2 Blichur, längden före 4 Håksätter Svarten. Vi har först i andra spår 7 Lomelykt. Sen följer 5 Höstböf. Via tredje spår attackerar 6 Tandetuff. Ur slutsvängen in på upploppet vi har på innerspår 2 Blichur. Närmast följd av... I rygg 4 Håksätter Svarten. Längre ut i banan har vi 7 Lomelykt och 6 Tandetuff. Det är mitt på upploppet 2 Blichur. Sen närmar sig 7 Lomelykt. Vi har mitt i banan sen också 6 Tandetuff. Det är 2 Blichur, det är 7 Lomelykt. Hårt in mot mål 7 Lomelykt.